Mikrofonen. Hej och välkommen till mikrofonerna. Detta är ett poddvarp som vi sända Anna kan fråga. Evni är frukt och fjällbröd. Det är allt det kvätt som är framme för tyna och för gäster vi tar. Vi tar oss om spännande vidskifter som du inte hör om kanske så näck för era stände. Men mitt namn är Bo Tyrell. Välkommen. Montra I Fuglafyrir, det välkänns det, och öjaren här, Paul Rusten, inte mindre känd. Han en personlighet, och han har riket där I nekvarans år, och nu längt I vet var I Minskoslange. Och I Ödelfören så har Montra akkurat nu har det helt halvtrusåra jubileum. Det var alltså nu senaste hösten, den satta maj, och här kommer alltså 300 gäster jag där in här I Fuglafyrir, och jag har inte sett såna buketter nästan och såna här packar som kommer in där. Det var helt fantastiskt. Och det säger rätt länge kvalitet, och vi fick gå en samtal och där efter vi Paul Rusten, han är jag kan förstå man över morad, men han orkar stadigvæk nej kvalitet. Han är helt fjärs I det, men han kör och I fullt stadigvæk. Så vi lärde oss innan Montra och sätter oss ner där efter och fick vi prata vi Paul. Og han var et nekva gå oss over. Nu vi I Fuglafyrir, inne I Montra, og vi sitter her sammen med Paul Rusten, og nu har akkurat vært varsla her I samband med halvtrusåra jubileum til Montra. Det jo rättligt imponerande och jag måste säga att mångden av buketten och såna flotta packon som kommer här det är otroligt en stor mång. Så Timo har också nekvar viner och nökta kontar runt om forskjellige ställen där och vi. Hur så var det varslan? Jo, hon börjar klockan 2 till 6. Och I helt det vi skulle maskera och att nå allt tror jag. Det kort alla tror jag då. Det är lunch. Jag tror det är lunch. Jag minns att jag skulle här. Jag tror jag skulle här på Glaver, ja. Ja, då jag här framhållsölden ta var det alltid upp här. Ta kom skulle på ett år man då. Så har det alltid 4 år sedan. Ja, det blir tölje forskning då. Ja, väl forskning. Ja. Skulle på det vi har alltid haft tej från Lorvik och Gött och framhållsölden och prosinet och det var pausa och 5 kvarter det var och det är inte till 20 minuter. Det var allt arbete. Och dörrapausen här, ja. Dörrapausen. Och det är så stort. Folk så var här allt. Det är såna skärm man känner nägg av snär vuxna män om det och onkel över att till barnadopar och ena för minst det vi hade en barnadop vi har kommission. Och så var en helt fint att det var brittle på lite brittle. Det var måste jag en gott. Allt I ögonen då. Så man häver och kvar vi kom till havnar så en onkna nytt havn och är stand och lufthavn så möter man forskjellige och så att och det var alltid öppet och allt det kan minnas och nu ösen tar man I Fuglafyrir örnder såna så gång man förbi och så kanske för man förbi färsar dövra och tar alltid fullt av det. Ja. Och ta gång som det ska nu stadväck. Det gång ja, så följde det corona kom så minkade allt alla tar varslena vi skulle ha och bussar för utlandet och allt det tempel allt är. Ja. Det var inte en smöjte man där. Det var alltså till servicebranschen och hon var på samma till fors I Halvhemsson. Det evoluter man på måste nästan nöjet och allt det man skulle ha på det jul och jolla dövrar och så det var så själva näck som blev ringt och nej vi skulle inte vad stod vi en tauman skälet det var nog snett ut. Det var nog så möte med så ekonomiskt. Så man tog jag det som var och tog man nu att ta motor. Just det.
En sån krepp upp. Krepp Man ser det för. ja, en trät. Man visste hur det var. Man blir inte klackor. Nej. Ja, alltså ta. Man ska lära sig det. Du kan ha akkurat att stanna med ut. Ja, akkurat. Ja. Så vill du hej man säger du kan lägga lite till så just här. Visst är kan lägga det så just. Ja. Så blir det till. Man ska man säger bruka allt på en väg och inte lägga lost i näka då. Så Franchett. Nej, så väck på en väg. Ja. Ja. Men det är väl att välkörande visst ju att så är nu och det vad som är vitla just att titta kunna klara av såna värre tojer som kommer in i mitten, va? Ja. Titta just förskälligt alltså brötningarna är inte så stora på en matta som hickar till stilen alltså det är nog så stort att man bevarar den samma stilen. Ja. Vi vill ju vara det. Och jag har en teckning för nekvarna så att bröten till folk så jag gör hatta. Så att så köken och väntan så vi kan ta hem med handa vi. Och göra på själv så blir det lite så större då rum. Och så ser man att nå till kvärt. Akkurat. Alltså innan då arkitekter vi nekbeföringar och utlänningar som kommer och sommar då norrmän och svenskar och danskar och så hittar det allt det då med det här så stort lite. Så ska göra det kvart arbete ju tar innan då arkitekter så ser jag att man kan ångtunna att brott nej omöjligt omöjligt brott Är du väl skilja så här är ordentligt alltså en känsla av någon sövlig när det där. Jo. Här är nog snack av vägen alltså att det ser skällt ner från. Ja, det tror man finns ju Karlsberg och här har vi Lys Faxi, ja. Och hade inte ju aldrig kör. Ja. Ja, hade kom, hade blev på en vet att det öppna ju. Och det stod så vitt för någon fan och så igen så var en sölle med från Faxi här. Röst runt vi två att något hade Paul Mikkelsen. Uttog Faxi så var det här och vi och finns en frukost och så. Ser vi att snackar att fram och han pratar ju om att han skulle från Färjön till Island och så Island till Grönland och tar nej att norröscher och så ser vi han kanske tid om att där skilt det här eller där platten hade jag aldrig så för sig att det var unga fyra men det tid här var museum då att det blir ruier och så här museum ja hade jag inte så. Nej. Så han kom inte av det så jag var att det för sig var sjauran. Så kanske kan få kontakta det med jag fick så ångan kontakt och Ja, det är nog så stort stiligt här att liksom det är ju nog ända när den tunneln va. Ja, ända tunneln, ja. Ja, så det är alla så här alltså plattan är på samma Ja. utanför stan. Ja. Och ösnä där vi att det vi är ända av tunneln då. Det är så populärt alla ställen att bruka och bojar då tänkte öla spänt tänkte det är ju två. Då tänkte jag allt chip. Visst han ringer och kanske det kommer upp och kanske vill ha han då till museum så inte få det för jag. Nej. Att det är till något men det var ju man just några vittar nu för inte var det ju. Här är här flyr två från förra bör hade gammalt det. Ja. Och så är det från Parsk. Jag var så det till än. Det är chatt och längst sen. Nej, jag hade Parsk till långt och det är ser resultat här. Ser det till alltid till det var alltid Bridge Oldborg. Nej, och Aarhus så det ser det så alltid. Men också där när jag hade den Parsk till långt alltid. Faxefat, det var alltid så. Ja, det är faxefat till stadigväck till. Ja. Och så har vi forskjelligt. Det är en god ramman där att från prinsen. Ja. För någon annan så igen då det var så gav vi en vinflaska. Ja. Från Sydamerika, nej Afrika. Ja. Tog jag det var till allt vi bojkott och handelsmässiga bojkott det gamla där. Vi nu gör tog ju vi Sydafrika. Ja. Ja. Och så kallade det danskarna så var det så öppnade jag allt det var. Så är apartheid gå på så blev det där. Det kallade det för upphör då stångslen. Ja. Och så
Vi har en speciell flaska, en sån vinflaska. Og det var øyn etter. Okej. Så jeg gav dem nå, og det var sånn at åtleverdet tog jeg. Det takk han for og alt det her, og så ble det glemt. Men så sa jeg, var det etter det var, så får dronningen, ofte snakket om drottningen og kongehuset, det bare kostet penger, men det gjør det slett ikke. Nej, det är reklam också. Det er samtidig så øyelig reklama tog jeg at en kapping var mittlen surafrikanska militære, om det kunne bytja 4 nødjar sjøverskip, og tar hatt han da hukt etter nere dansk, og det er Nordatlanten, det tog jeg at ja, farvattnet er faktisk det samme i Sorhøven og i Norge, og det er ikke øyla vel, og så sier man så, så førte jeg en sånn skjermetur til Sorafrika og Kongaberg. Jeg vet ikke at det er øyla, jeg leste nemlig noen dansk bløven om det. Det är okej, ja. Ja, ja, nej, danska fingret ikke til for dus. Kineseren forstået. Ja, ja. Ja, det er det som, så kvaliteten er det så det er sånn annars, men... Varför är det så nekvån idé, ja? Ja, det er det som er, det er ikke alltid, ofte er det kvar på kvaliteten, det er kvaliteten. Så jeg vet ikke, jeg vet ikke hva som var til skipen der, men nesten når man kommer til der, Sorafrika, så kanskje får man hitje, vi det bedre lykke. Vi också rycka. Det er ikke om det veldig hitje, men spiller om det kvar, så bare stått lager. Du vet det nu, Ja, vi er jo nok. du vet så nekvån stäm. Jeg vet ikke hva det er. Og det er sånn at du så leser jeg som danska blænen der, kommer vi en vinger, og vi ikke. Jeg er ikke gode vinger her nu. Så er det godt vinger det betyr her nu. Så om det var akkurat tykk ikke minst kjatt, som det finner flaskene fra meg, det er sikkert vært en øyblåstor til det flaskene det finner herfra. Och hon dömde väl att vinna. Ja. Vad säger han så i brevnen? Nej, han skriver bara om att tack för vingaven. Ja. Stort lite. Jeg tror ikke, og jeg har holdt dårlig, ja, nesten et år at nå fikk jeg brev, og så kunne pakke det der for det. Jo, så var det det. Så sier vi hans mor, Malar, Markeren så ramma, han körde också när ramma så. Det ger lam och vi gottlar då om det. Vad ska det vara? Vad ska det vara? Det är så roligt, jag vill absolut. Och det danskar kommer här då turister och så där. Allt tycker det. Kan allt kom. Ja. Då har tacka bullat där. Gott kvalitetstempel alltså. Ja. Du men Paul, hur begynte karriären så där så du har alltid känt dig munnar ver som en god kock och men hur begynte det alltså startade du startade för negonar så ni vet du heter här Kampställ ju. Ja, vi begynte Kampställ. Ja. Och du vart ösnen också sjön, var du kockare sjön? Ja, jag var kockare sjön och jag fyllde ut i år men de alltid var varma. Ja. Så var det först var vi så får det var hemma. Och när stod det tog skulle göra en sån och så krossade då allt och här i FK. Ja. Nu är FK mer uppe då. Ja. Så det var så speciellt då så men det var det nog men nu har det funnits nytt att här nere. Ja, men tar skulle det vara så kross så man kan göra på själv hemma just och så där men tar var det gamla tojen då att det är inte samma som det är där. Det var det och så ett problem att så unga konar så det tror jag inte göra när det toj. Nej. Inte toj till när. Nej, nu ska allt vara färdigt. Ja, allt ska vara färdigt just och så när. Toj, men det blev så stilt och så. Så först det och det var så snett och att vi alltid vill väl tala Mikkelsen som var show så global. Ja, han som är Tor, ja. Ja. Det tror jag hörde det. Ja, nämligen. Så kör ringer med Paul Hatchman full fresh och du kommer förbi. Stärk och sett oj och så där det var det titta på ju så kom han och man så över morsen då kommer så en tur till norr här och prata om era fullfringar och så där. Så var hemma i Akkon och fick en kopp kaffe och så visste så teckningarna och stöja och syntor och ja, så blev det så jag kom. Alltså vi cyklar vi under en båt. Ja. Och det var den första nybyggningen. Ja. Så jag var i Tyskland, vi var från till Danmark och var sjömansskolan här i Marstal och
fick instruktioner var det här natur till Askoje det var att man cykla vi tankar på att vi vantar mycket ämnen Ja, så ska det vara i ordan vi. Det vi ordan vi Ja, allt. Så vi var skola bunch här och det var också alldeles stoltligt och jag kommer bygga privat han måste hotell i här då och det var öjla blöjvor det och så där kan det och han uppköpte det allt som var och han åkte så byggde han väldigt hotell. Det var danskar eller tyskar? Danskar, ja. Och så åkte han omkring nattklubbar i København och så nästan och han blev en stor med. Så för alltså lokalt från och knappt blev men jag så hon hört från Astor. Okej. Jag tänkte åkte för nya lika kontakten och vi måste för en av en nattklubb i København. Som han åkte. Ja. Så spurgade jag tror det visste han var Peter. Det visste jag att han var där så säger du den här stora vörd du jag säger kvar Peter. Så känner han Peter. Och det är du vet. Så får jag fortälja honom. Jo, så blott med han. Okej. Jo. Så jag kom in sedan. Så säger vi det går vinner och så men han var inte här där. Nej. Nej. Så det var så där. Men alltså det är näck så stoltligt. Vi får kontakt där eller? Ja, kontakt och så. Jag får och näck som har varit ju från Marstad här. Vi spelar alltid. Vi hittar det allt på mig. Känt var han så. Ja. Fast jag också kom och cykelbåtar där. Hur var han involverad i global? Var han involverad i global? Ja, det var bara hotell som dit. Ja, bara hotell. Ja. Och men det äventyr var det ju inte så långt. Nej, inte så långt. Det var akkurat. Men att Skipen var för in. Ja, nu var vi 8-4 skip allt. 4-5 skip. Och så sätter pengar just. Ja. Hoppas du brände för nägg. Nej, det är skrätchen. Men man blir jagad av nägg. Ja. Men vi slipper skrätchen. Nog luntat. Och lukka mycket det var så blev det här och vi var fyllde varman och så nästan fyllde vi alla möbler och vi vin och det släran spritte och allt det här och sånt för det. Hur länge var turen nu? Alltså det var för var inte ett inte det var ferie en man i en. Nej. Jag var bort allt ta ferie en ferie. Jag tar en kom hem. Jag bort till Skedla var några månader. Utgjort. Det var lunch. Men tar det väl omkusteggur i Ankar Havn? Ja, så stappar man inte sån stuttsteggur. Stuttsteggur. Helst tankar på, det ligger utanför bojen, det är inte samma som när vi är cargo-skepen, det är inte inne, du får in i bojen, det är utanför, men kom man till akkurat lite plats kvar, det var väldigt charmerande. Man kommer i kontakt med, vi är alltid damer att prata, och så man spyrjer om allt med himmel i gjort, Där är det kanske någon känna. Ja, ta må vara i branschen då, men jag så tjänar attorna men. Men så knappt det så var det. Men det stod lätt att teater så kom vi. Jag hade skejtat, jag köpte några skejtar något man. Så var vi så skulle vi till Portugal. Ja. Under last. Ett land nämligen till. Jag hade var på Porto, ett var det Lissabon mycket att. Jag var så väl tåka, vi slår in på den vet. Här är snack sker och så. Så var det boja lite synt. Så det är ju bara en inte till väl. Och ta var onkar färdtelefoner eller där så internet och så. Det var telefax som går och radio utger och det. Lyngby var där och det var en samtal då så tänkte jag, för att nu jag snackar vet ju snacka om annat. Vi familjen. Så säger så säger vi han vad vi bojar det är man gör fråga till littan få allt råtta vännen så tänkte jag mig så det var det ruska det gällde och inte blev ringt till mig blev ringt till dig och det var så Robby Johan säger nu är jag klar punkt så får vi på brunna vad är och så får han kalla Lyngby radio säger jag man börjar vi coin nummer 2 eller så då eller också det var också vi så det boja jag säger mer där banken jag tänkte kaffe det sker ett land och farligt av oss ja farligt vart och så fick vi fatt jag ringde till hem till mamma och så är det nej så tänkte vi systemen bor lorv det äldsta
Så jag tänkte ringa till henne. Vet du att det var så? Jag tänkte, nej, nu tycker jag dig. Hon tog telefonen och jag sa till. Och jag tänkte ha malet till näck halvt år så igen morgon så ja, så kvart är det kan vara så att vi till lugnt på radio tar och onkel hemma vill ha färtrum. Ta var inte så hon där. Ska mamma hon var till arbets och tänkte jag lagt nej. Ja, inte så stor. Kvart man vilja. Nej, hon visste bara att nu bygger det något utrotad av Gamstalle. Och tar ju en störst kafeteria och tar spria om kapellvärd och jag har ute skiltet om man ska komma driva det vet du. Jo. Så ser vi henne så jag kommer hem om en vecka också. Vi får så till Holland och så minst det är här. Det var en 34 så för. Det tar bara chansen att hoppa i. Ja. Och inte morgon tänt. Vi får en 4-5 månader för hem ferie. Alla vill lunch ombord och man heter gott och hot och gott väder allt. Man har det så knäs och gå mat och så. Man lägger så ut allt vet. Och alla måste utgifter och Laserkroppar man säger. Ja, laserkroppar. Och så kom jag hem allt var höst till frutja där. Så vi kom till København, vet du. Det var så flåføren, det var, jeg må sagt, det var Kimperer, det var hundans. Det var ikke kvendt det. Det var ikke kvendt det, nei. Vi bor så hotell i København, og så ringte jeg til mamma, og så sier nu kom jeg hjem morgen. Jeg skal gjøre det døvere, sier hun, vet du. Jeg sier, hva sykner, la meg få en rastan fisk, og gatnatolk, vet du. Ja. Det var långt efter. Det var lunch sen så. Ja, jag sa innan. Och det vet man, vi tog ett lunch bostad för det gatnatalk. Och sätter i boken böna vi. Jag tänkte Jack morgon då vi att äta i åt med så proppmättan där och ner där vi kom till hus. Allt blev inte fortsatt där. Och så fick jag till boken i måttet då och visst. Det var inte det stärum då. Vi kunde hålla det man har. Så länka tog ju det kan inte alls nej. Akkurat. Och det kan vi inte vet. Så check man här då. Lejer den minst då att han lejer den. Det var nog pent väver och jag kan inte körs alla som mannarna då. Så skulle jag ut då och det spasserade vi skulle om man bjärtne vimmar så var. Hej båt eller någon så ringer han och kom. Nu får vi ta stimmetur. Ja. Kom vi. Ja, jo, funt. Jag kommer till trappan, jag var shorts stadigvæk. Jag leip in efter. Kallt. Lät mig i coverboxer. Så får vi ta stim till den lära den. Och måndagen att han har. Ja. Ta var det ut morgonen. Det här var allt stant där jag kom. Det var stant till 300 för. Ja, det är Gamstall. Gamstall, ja. Det skulle du börja med gång alltså. Ja. Det var lite att ta an till. Men golvet så det hade inte hört livet men det skulle alltså stannar skulle vaskas och vi skulle allt så hela damer på det hjälpa mig. Vi var runt för det här då och fick allt klart och så var allt klart så blev det invoying och det var åt och det var annat så var tunneln till Lorstunneln på tygen bruk och här var öligt varsla och jag hade det då. Jag tog ja. Akkurat. Ja, var som fyllt. Han var fotladd till vårt av folk som var bjöd till det. Det var en virksam ofta ta. Ja, det var en virksam, ja. Och så alla så här rockkonserter där och. Det var i Forsno. Det var ja, det var eller affärs sista affärs. Nej, det var 2 för 3 för. Ja. Så blev allt då. Och där så är det kom så gångt ut Ja. Och så var montrat till Sölla. För hej Arne. Peter Moore. Ja. Han bor på ett annat för plan. Okej. Ja. Så stod det till Sölla och så tänkte jag mig själv om kust och man tar bort man tid bara. Smäcka samman i bädet. Man var onkel och arbetat nägt och gjorde smån och arbetat tror jag för nätter och inte sova så. Det så uppe, akkurat som gamla två snälla fiskar eller det Udramen för det inte så vi var på en då. Ordentligt körer. Ja, ta stå upp och blunda ut då. Det var samma att det.
Jag får fast in för kanske försöka valt Lewis här också Hjaltmar. Klockan 5-6 om morgonen. Och jag tar för jag göra på själv att jag klart åter till lärare. Det är åter fullt hus lärare där nere. Ja, så kom det Det har varit väl till i arbetet nästan. Ja, det var det gör det Vilt mål. inte. Det är som folk kan göra det mål. Mamma blev det säga det vem med att det var snett och det är du svart onkant. Man har vaknat så att eftermiddagen. Vi har alltid huggit upp. Jag var som det var förvänskap. Det var inte, men det var forskjellige sårene. Ja, og så kom du gang litt, og Og det var Jackar, og så samtidig heiet her, og så kom Alfheimsen, og ta for alt og undan, og så släppte jeg det ut av kampstället. Jeg ble ikke folk mor. Du alle måtte pakke av nye. Det kom mange i gang da. Det kom mange i gang da. Det er alle så konserten her, du vet. Det er loss all fire. Vi tatt og alle årene, alle landslinje i fargen til landslinje fargen til skojer og sånne. Og det er alt fra øyne sted. Og kafeteria, jeg gjør det med alt. Og så ofte svev der oppe i skautusen. Ja, akkurat. Det var vi, ja. Det var vi. Men det kunne ikke være bedre, du vet. For her kjente man øyelig folk, og at det var til at man begynte her i Øysten, du vet. Alle sier fotballsleiene og alt det der, du vet. Mer så var det fyrtelig til mat og kapper og menn og sånne. Så det er en øyelig, ja. Kanske tror jag på att för att bitcha ett alltså ett litet hotell här i Kampstället så kanske det. Ja, alla är det. Alla du? Ja. Ta. Men det var inte chans att få några slutning eller näck. Men det var det. Det tog ju en fullfutjad teckning. Sånt det folk och klax för gjort med en teckning och vi arbetade ölandingar vet men så kommer det all vemsen. Och det var bara om för här nu. Jag har faktiskt här som kaja ut och läcker. Jag har ju det stitch här. Men det blev för stilt. Det var ganska lika fratt. Det var timingen när blir ohäppnas. Ja. Det blir öjligt det var då. Så är många gånger vi sagt. Men nu visst turismen kommer igång då så ganska det. Ja, är dock vet du, vi tar på själva fyrspårningar nu om på själva. Huxar du tankarna nu? Nej, nu är fylla fjärs nästa år. Nu ska man spekulera. Det är roligt. Ja, det är det. Men det hinner mixa det ung. Men jag vill 35 år där tror jag. Vi håller ju också. Ja. Kvar räknade vi, alltså vi förra vänner för räknade vi att det var ett större part av ekonomin än det är det. Ja, alltså jag räknar att Jim Sperkle gång till man tar väl inte utlandsholändiga kommer inte. Nej. Du kommer du för länge. Ja, nu ja, på grund av corona. Ja, corona att det blir vi, men jag har danskar komma och onkel är då. Nu öppnar det Islandsberkle och ja. Det andra minst det om Island. Här var det Island skip och annat toilet och rojarna vi man vill höra klapp från dem så när man tycker av att det falskt då. För var skipen små vart. Så kom på en höj mer. Heter sig hona så här. Ta var inte uskont men var så kaffe och repa och det var väck från skipen va. Ja. Det var några folk skipen i Lunnebatan för det var 4-6 man som var gamla då. Men det är skipen så flott vart. Du sagt onkan och till arbetsen tojer och så tar det till så strängt. Ja, det. Baby alkohol, politik och annat toilet. Så det bilar inte men för var arbetsen det helt något lov vi var allt det var allt skit och så där. Man kommer känna så öjligt för. Ja. Det var väl en hel kultur runt det, ja. Ja, och så minns jag att var det 3-4 år sedan då var en bussur ur allt Västmanland allt. Här i Fåglafjord. Ja. Bussur, turistbussur, jag sitter och stäcka ner för här. Och därför och han var ju allt rus folk då. Men jag undrar nu utländarna så ringer ångat och kommer bara. Danska där ringer allt från det och har vi lov och allt det där. Jag på något år var det så tjänt var det att utländska bossar sånt när kommer så långt ner. Men det kom alla ner ner. Kona för in i Ribarhus och köpa och shoppa och så där. Det var inte kona kommer alla män. För den vet att jag har haft nog jag har haft nog öl i bussen och så och ner pissa och så där. Och så tar skonkte vi så skonkte så alla får köpa. Och utländare så sned det kan bara old gold.
Det är inte våkt då, det är ordentligt. Ordentligt störst. Ordentligt. Och så kommer jag in, jag ständigt så kan jag stå på av galden och ner. Hukte han på mig. Är du än här, säger han. Är du än här? Jag spratt nu. Oj. Han kände mig efter bøyna. Jag var här för 25 år sedan. Han var fyllt i en nödabate. No. Då var det uppe. Då var det här. Och det var 25 år sedan han var till. Ja, då är du än här, säger han. Jag säger, ja. Ja, vad är det, säger du? Nu är det en. Ja, det var en 2 år sedan. Ja. Jag ser vi här och så ser vi att 2-3 år också, 40 år. Ja, det 40 år. Helt fantastiskt. Och så jag kan lite lösa så går ord om alla konar ner, vet jag att männen blir där. Jag ser att det. Där så du att drucka öl då. Så 25 man då. Det var något sånt vart då. Ja. Och fullfrinkor. Fortalt för mig vi var det 4 år. Ja, han sån Fritz då malaren. Han bor i Danmark och han är själv med för en danska fabrik som ger också pumpsystem eller så till maskiner och sådana. Så han är ju vi Island att göra. Så han var en av kvar han är för en kommer till att bygga för äldre ner i Boklav. Kom alltid ner och får kaffe eller en dörrabita. Så säger han mig att fortäller man finna så. Du pratar nu. Nej, han är väl ta för några månader så gärna. Och Island. Och så skulle han till Västmanland skulle han träffa maskinchefen och till färgen och cykla till Västmanland. Och det här är ju allt för. Ja, och så ja. Ja. Kunde träffa han och snacka om det pumpsystem. Han snackade vi det och så. Han kom som på och så tar jag prata och hittar till forskjelliga och så snackar och det är alltid enskund och utländaren. Så säger han igen till är du danska eller vad? Nej, han får en. Okej. Så får han bara ivra att snacka då så halvbrott det var det här. För så hört. Ja, så för. Det är så Jörgen. Ja, det kan bara ramma. För Tyskland. Ja, för Tyskland. Så står jag och lunch. Så ser han igen att vad kände för igen? Han kommer fåglar för sig. Oj, Jesus, fåglar vi har över näck. Ja, han var näck på fåglar för sig. Ja, så säger han, kvar fåglar vi ju, han var vi nödabate, landat havsbrunn. Och så säger snär maskinchefen till, ja förresten, så pratar vi ofta uppe i Montra. Kände man Palla, då kallar Island allt Palle. Ja, ja, så kallar det Palle, ja. Ja, vi känner inte familj och så där. Vi känner han öjla väl. Jo, så fläntade det. Ja, här ofta sitter gott, säger han. Ja, var så. Så det är forskjellige svarene. Det är alla tyn okkur. Och så ujrar och skottar och fra hybriden och orskenøyden, man får alla hålls och det föregår vi in här och vi går skip så allt och hålls all moin. Det som är så sådant där man huxar om tar man huxar om te och tytt vischer och tycker ner. Ja men det bär till att som du säger som man säger det är så traditionellt och man huxar om gamla där och östne. Men det är nog stort att det är så internationellt. Ja. Det är det. Det är så nägg internationellt förbindelser, nägg som har varit här och Ja. Och du vet nägg vad stannar själv. Ja, och man möter onkel lufthavn och kommer ut kvar så möter man onkel. Man får hela tiden kan just du. Ja, och kan att hon från Asien från. Ja, hon från Thailand. Ja. Och men här gör det gå med då, inte? Ja, det gör väl gå med. Ja, speciella med. Ja, men då inte allt så väl thailändsk mat. Men då är det vi rör så ulla näkt och så det är ju Asien. Så rör så ulla näkt till att det ser landen runt om och småtjar och såna. Ja, typ det stort. Men helt till förra längt veck men last helt. Det är ju farligt alltså. Det är några timmar så är så hinner ända av världen alltså. Och så kan man sitta, jag åkte sitta, vi där var tvärfär i. Det var några veckor kvar för i Thailand och vi såt och jag fick arbete nog snäck. Ja. Jag satt och ordnade ett vårt det stod lite vi gör man man föder man ordla ovanpå till man framför. Ja, framför, ja. Det är inte att man är i Amerika som man attaför. Attaför, ja, det där. Jag ringde att hänga upp där attaför. Ja. Så framför så följde du att du har kontroll. Du tar bara boje sitter till hinne vakna och så. Ja. Hade det. Och till öl stottlös som man med och man snackar med öl och det folk här och
Och allt känner för det är idrott. Ja, Det är swimming. Idrotten har haft otrolig tydning här, ja. Swimming och fotboll. Ja. Vi kan snacka om fotboll. Och det minns det med någon annan sjöan. Så en vinkon och jag kone då en dotterrennare. Nej, systerrennare. Så Svala Fit. Hon bor nämligen i USA där och jag såg att fratt från i 8 och så ner och så men att vill jag släppa till USA. Att jag fick ju boilat av San Francisco. No. Och alltså brunnet och Golden Gate, ja. Och allt det här men visst är det färre så är det sagt något allt att. Det är nog sen något annat som jag inte vill lyckas åt. Te arbeta oilt efter. USA. I plötsligt har vitt det allt chip. Vi är det helt det hade bättre här än i USA. Ja, hur ser det Skandinavien, Danmark är öle populärt just nu. Och så Norrland i hela tiden då. Ja. Är det något som lätt upp då så är inte för det är så det miljoner liksom i varje och så där men det blir stil då. Man slutar synter in. Ja, det man var skil ja. Det man var spekler alltså man kan inte bära. Och man ser där i vad först att det här alltså så varmen inte värt så bäst till men pengar får det onkel. Det är arbete som en häst för att få kronor om dagen. Ja, så ringte för ui på oss inte att det har gjort och snedet vi lån här så att det blev så jävla dorst. Ja. Och det är omöjligt att få attack ur radio sånt där miljonärer alltså. Ja. Så det är en ex som arbetar oss innanför det här teknologi så skulle vi nog så väl betalt men det kunde inte få det här är ju rätt bostad så det blir vi billigt också. Ja, också. Ja. Det har man. Men till Imis Chan från pastor jag har inte varit i San Francisco, jag har varit i Los Angeles. Det är östen till östen blir näck värre här allt alltså. Ja. Blir näck slum och sånt då. Men hvis vi tog som att det är mentala fåglar för är så mentala lite stä. Ja, allt är mentan. Så luxualig mentan. Och Montra är väl en parsa mentan här i östen alltså. Det man väl säga alltså. Jag blev tjänar förr tiden då var det var inte annat än här. Det var så tjockfullt av folk. Var man till stävnande kvart av så var allt. Jag fick ju och det skol och jag kan ta var här och intervjua folk och allt möjligt. Det var allt det då. Är näck utlänningar och i fåglar för annars så det är också. Det är synd. Det är som att det är alltid väl synd så. Ja, synd det synd. Ja. Och sen havsbrun och. Ja, så det. Jag vet att den har haft några första år att vi men nu släpper inte natten av den corona löjden. Men kanske det kommer sommar. Ja? Jag minns en förvärd och en ta var det självsamt att du forsen vill ta det mer självsamt. Ta var det och en jag minns ju var rapar eller vad han. Ja, det var så. Ja, ja. Kan det vara aldrig också? Ja, också ja. Aldrig, ja. Han bor i Danmark. Ja. Det var inte speciellt ta. Ja, ja. Det var flera år. Nu är det normalt. Ja. Att du har folk alla med sen från. Jag läser hacktull nu jag rätt avhållst alltså jag hackstål det har nu uppdaterat från 5 till det. Bra nu rätt stäv. Ja. Annars kvar sårs du annars hvis vi hittar ett färra vinn och häsar vinn till restauranger och så förskällt. Vad är räknar du i utvecklingen med det kommande åren alltså så som du sårs på då i förrän. Det är väl vuxit. Det var det. Ja. Det var ganska flourishande stöd i fåglar för det ganska plats för. Det var det. Och alla Ja, alla ställen. Det är som är. Det blev väl fler restauranger och kaféer och vad var det alltså. Ja. Det blev det automatiskt. Jag minns att fjör var inte för mig förra allt det var Per och Franks Per var det. Och frukost, utan 2 dagar också. Så ser det med och det öle på väver. Kväll folk. Klockan man vara om 2000 det var. Så folk ju sig till allt arbete. Ja. Att det är helt mest så onkan ut. Nej. Så ser jag att det bygger 600 folk i kommunen Syskos. Och det är över 1000 folk som är beschäftigade vid arbete så. Det är helt att det var svårt. Det är sådana arbete här. Så säger vi, vad kommer det från? Det kommer från Paris. Här är 45% som är arbetslösa. Det är sagt att hitta en kafé och ja, det är som är. Ja, och grejer på en kaffekopp och en Holland där. Ja. Och lösa världsproblemen, ja. Ja, och det har vi inte stått till. Nej, det har Anna gjort. Att
det var forferdelig flott. Men det alltså bäge men det snackar om mentan här och det är ju välkänt Fuglafjör alltså två malar och tonlagar och allt det där ja. Fuglafjör det är rättliga speciellt vid vindlöven här. Havsbrunn är ett öliga störst visst och öliga det är det enaste är så nysläga här i Färjön och säkert största mjölfabrik i Nekvarmo Ilmund sagt alltså en stor nummer i det kan inte Nekvar som slan kanske norrman här också men inte Nekvar alltså det kan inte vara alltså det är så moderna att det är vad som det är nummer 8 alla ver ja det är optimerat till så alltså ja det blir liksom så moderna det blev och det såtlas att vi nu gör att alla så här till pillarna eller mäten till laxen. Ja. Och till ångastan i höjm. Så vet det som nästan så alla att alla turistan var alla amerikaner nu och så där. Ta var suchat vart. I ser det vet att alla vill ha lax. Laxen vi producerar ute. Och fåret var så kom också skipen och så ser det vet jag fiske för injungen hinta ändan som utåt hinner men som pillar det. Ja. Och så vem så och så är det vad ja. Och då ser det alla så att det är klinot ja. Det så att kan inte pojka näka efter det. Nej. Så måste man då göra så det. Ta ju att öarna och så vill det frakta vi skip eller vi bilen till en nära fabrik som gör det. Så förr i Färjön alltså är det mera fiskar alltså. Ja, det blandar så rätt mjöl och sånt. Det är så öliga god kvalitet. Det blir så gott. Ja. Och när man röjser när man runt i världen då så fast då alla den här laxen till öliga brukar den lax då är bara förrätt och annat. När jag ut då vill jag se att det nästan inte borbar så vanligt. Ja, men det är så att I hade det att vi må hoppas att vi får näcka och att rätt här vi Montra och det är verkligen ett speciellt ställe alltså som sagt det är bäge sövligt talar som infänkar så här mentarna som vad ska du beskriva det? Det är en härlig blandning alltså nutchen och gamlon och det som är lokalt men också som har såna input utanför. Och här är väldigt öjlande musik och några sånger. Det har stått lite att Fritz blev så det för Johannes här. Det var han så gamla gäri innanför musik och sång och allt det. Han säger att han älskar att komma synka här. Du kan vara avstickor. Ja. Nämligen. Kvita vet det ska nog passa. Ja. Säger. Ja. Öjla latta synka. Ja. Det blir så echo den här. Nej, inte nej. Det är ju fint. Ja. Väldigt, men utsikten här är ju helt fantastiskt god. Det måste man säga att det ligger väl fyra så. Ja. Och så så cheap inte att det kommer på. Det är stort. Helt färdigt tog inne. Så att det smadrar och det skittarna kom och nada bara. Ordla tunch sjön. Allt chipped över tunch sjön och det var oilt alltså. Ja, nu ristar folk på hatten så att kvar var tryckt där huxan och tal. Ja, det var inte skila att vet du. Jag tog chanser nog. Ja, man tog chanser. Men nu firar du den här håll så kör det inte var alltså när du festen var det jar eller för det. Jar. Ja. Och det var riktigt fullt. Hade från klockan 2 till 6. Ja. Och då klockan var halv 6 allt. Så måste vi ut 300 folk vi. Det var gott. Jag tror det. Ja. Hattler lov jag kunde synja några spela några lov för mig och så kom ingenjören jag kom han ville gå han var också spelare. Ja. Så han kom hem och det var så hyggligt löta då. Gott läs. Ja. Det är ordentligt hon allt. Och jag såg ju är fantastiska några buketter och såna gåvor till där finns ju som kort och sånt ja. Tatt var några gåvor hade så på så vi blev göra och det måste jag nästan vara bra. Så han hette suppan hon är väldigt känd då. Ja. Hade alltså byggt och torska i hött från Federation. Ja, hade vi så låg. Ja. Hur långt hade det haft det så här alltså till några år sedan ett sånt. Jag har haft det en 20 år allt.
Ja, en 20 år. Och hur fungerar det? Alltså det är bara man tar det som essens som hur Ja, hade liksom är liksom chatten eller så. Ja, det är bara rastkänt. Ja. Akkurat. Och det hade Jerry i Afrika att det brukar ska hade är det på samma mat att göra det så på eller? Ja. Och det är det protein ut då. Ja. Och det kommer måste in till bojen här som då sälja det och ska du köpa åt det tror jag det är arbete för åt det. Ja. Tror jag det är lön. Så kör ju det. Det är otroligt. Och tills protein ut så köper det åt det 2 hatt. Och så. Jag får den äggborsjukan. Ja, så för att luta att du var i bushen här då var det ser dra hytten så kogar det åtta för och det är all här från 3 år till manglar protein. Ja. Så kogar det här och all familjen sitter runt att bali så en gryta som ofta man ser film och teckningar så där. Så potar det frukter och allt såna god, ja. Och då det då ofta väl kryddat då. Ja. Så jag har allt vi handen. Ja. Har det där som blev fryst ner som minka för för och som blev väck och så. Vad gör du vid det för ja, alltså i månads vi meldar till mjöl också. Jo. Det blev väl. Det var så gott och allvar, ja. Här väl lön jag hört allt. Ja, det går ta du var. Ja, fiskmjöl där. Ja. Ja, så är det. Tack man sluga nek per kilo. Nej, inte så med det. Det var ju sånt höjer det. Men det är populärt i förrän nu alltså andra fiskasuppan. Ja. Vi tar det alltid till vi gör det alltid till danska folketinget att hejer och förrän. Så vi gör det alltid här det är att lägga vissa möjligheter som det vill söka. Så vill det alltid ha som man rider ofta man rider på tid till jävlar det vill ha det var danska blir det har alltid önskelista till jävlagaver så. Det är alltid önskelista till mat och så när kan man till alltid att det är här så är hatta soppan av skranne och resten ta finner du till själv. Hon är liksom det viktigaste. Hon ska bara vara. Ja, jag ska vara. Du förrar då. Jag såg nämligen nu internet nu en dag. Ja, det var det för det. Ja, det hugde efter också extra blev skriva om att ta i Mette Fredriksen var i Farjun. Ta i Nuija. Ja. 2009. Så var det Nuija i handskolan i Kampstallet. Nu ringde jag från nere från Danmark att morgon och spurgade om vi skulle göra hade så på till 15 valk och servera där ute. Så det var inget problem. Så kör vi som dävren. Jag får sig ut i gryten, ut och Kampstall och här var störst hade vi. Det var en torsk på 20 kilo. Det var så störst apparat. Leide så av bordet. Och så lantade så fick jag den tallerken och ta den ute och så kort i på i chatten. Ja. Det är tomten. Ja, tomten eller vad hon tomten eller vad så vill jag förklara så förklarar jag ändå att Gustav blev producerad och allt det här och det från Afrika och sen för exempel blev väck och brukt lokra mjöl och fiskmjöl och såna. Det blev brukt ordentligt. Och gav näka bänkar. Det var öliga imponerande och det är näka forskjellig så var näka man kan fortälja för. Och nu är sommar nu, jag vet inte vad det är men drottningen kommer nu julemannen till Buklafrö. Hon vill gärna komma till Buklafrö. Så vi tar till Vissjö nu och så näka. Så går vi här med frågor för en ett eller annat. Så var det fint besök, ja. Jag vet inte om det var det var fan det så tjockt. Vi ringde så jag snackade så vi Erika till Lorvik så finner något penhalt. Ja. Man kan lägga bordet, vet du. Vi sån torr hitjet om du. Hon, man inte ja. Jo, hon är inte så. Och så kullaslig. Då väl. Hon då väl, ja. Ja. Det får lära. Hon är väl omtakt för och Grönland. Ja, det får lära. Och Danmark. Som vill jag ha säga att det bara kostar pengar men till näka bra. Till öla går ambassadör för det land. Ja, det passar. Det är alltså där är alla alltså det är inte bara pint alltså det är också det vi att ombo att ombo ja det är öla det ombo. Ja. Bäj öl så det för ut till land till ombo allt. Då var det väl. För handelskammare och så. Ja, det var det. Ja. Här det går en stil, men så är det fantastiskt alltså.
Ja, ja, det gjør det ofte nekva miljoner du vet, som man sier aktor, ja. Det var også stort til at følelsen er heva, jeg synes det er så djupt til. Ja, ja. Ekstra. Men Paul, takk for at du gavst deg tog og pratet vi oppen her, og gå etter noe gjøre. Takk for det. Ja, hetta var så til vi tatt og i mikrofonen av Hesson sinne. Vånande finket ditt negborsur. Takk for at ditt lufta var. Vi vil etter om 14.